Hej och varmt välkomna till den här återkommande presskonferensen som vi har med anledning av det stora varslet som kom i september. Och med oss idag så har vi Kristina Sundin Jonsson, kommundirektör Skellefteå kommun, samt Ida Rönnblom, kanslichef Arbetsförmedlingen. Och vi kommer ha en gemensam dragning och därefter går vi över till enskilda intervjuer direkt. Och du som ser den digitala sändningen har möjlighet att göra intervjuer via telefon eller Teams efter presskonferensen. Men som sagt, välkomna till årets första återkommande pressträff där vi ska informera om nuläget och det arbete som pågår med anledning av det stora varslet som kom den 23 september. Och som jag har berättat tidigare så har vi förstås inrättat en särskild arbetsgrupp och en särskild organisation som alltid har till syfte att ge just den här samlade lägesbilden. Och det här handlar också om att vi ska kunna vara väldigt samordnade här från både myndigheter, region och kommun och även också då på nationell nivå. Sedan vi hade den senaste pressträffen så har det också hänt en del positiva saker. Framför allt så är det otroligt glädjande beskedet med Norrbotniabanan. Det här är ju ett besked som inte bara kommer att gynna Skellefteå utan egentligen hela norra Sverige såklart. Och framför allt det man inte tänker på så kommer ju det här beskedet om Norrbotniabanan att vara viktigt just för att vi kan bli en mycket, mycket större arbetsmarknadsregion. Med tanke på att det är just kompetensförsörjning som vi lägger fokus på just idag. Förra veckan så gick ju regeringen också ut med ett glädjande besked om att man ska ha gett Migrationsverket i uppdrag att man ska ta fram förslag på yrken som kan undantas av det här högre lönekravet. Det här är någonting som både Svenskt Näringsliv, kommuner, regioner har diskuterat under väldigt lång tid. Och det här utredningsuppdraget ska ju vara då färdigt till sommaren. Så att det här är också någonting som vi håller faktiskt bevakning på. Men idag så har jag två saker egentligen som jag ska gå igenom. Dels så är det att den första utvärderingen skett av de här träffarna på Meet and Match. Och sen så ska vi naturligtvis också gå in på dagens besked från Statistiska centralbyrån om antalet eller invånarstatistiken. Grunden i det här och framförallt med Meet and Match det har ju varit på något vis att vi ser en väldigt fortsatt stark utveckling för Skellefteå. Att vi ser vikten av att kunna behålla den här arbetskraften på plats här och därför har vi gjort ett antal event. De här Meet and Match-eventen, de här 4 stycken som var i oktober-november drog ju en mängd arbetsgivare, en massa människor där man verkligen visade också på vikten av att man ville stanna kvar här i Skellefteå men också i norra Sverige och hela Sverige. Och vi har ju också jobbat förutom det med en mängd olika initiativ med just den målbilden. Den andra saken som sagt är ju att SCB nu har släppt befolkningsstatistiken och har resulterat i att vi fortfarande för 2024 ser man överlag så är vi kommun nummer 2 i Sverige som procentuellt har ökat mest. Nettot var ungefär 1600 mer invånare. Naturligtvis så har vi tappat mycket människor under hösten. Men trots det så visar vi ändå den här starka befolkningsstatistiken. Fram till februari så har vi ungefär tappat 700 människor från september-oktober fram till februari. Och det här är också väldigt starkt kopplat med Migrationsverkets regelverk om arbetstillstånd och så vidare. Den sista veckan så har vi kunnat se ändå en uppbromsning av det här. 2023 så ökade Skellefteå ungefär drygt 2000 invånare, 2024 ungefär 1600 så det här är fortfarande otroligt starka siffror som också ligger i linje med vår målbild. Och när vi ser den här minskningen då som har skett under hösten så är det naturligtvis så att vi kan se att framför allt att det är utvandringen som har ökat. Här tror vi också att det är många som redan har lämnat platsen som är oroliga över deras uppehållstillstånd. Och vi ser också att Ida, du kommer att berätta om att det finns ett till månadsskifte nu februari-mars som är väldigt centralt, men vi tror ju också att de flesta kanske redan som har känt oro redan hunnit lämna Sverige.
Det som också är värt att budgetera när det gäller ekonomi, det är ju att vi som Skellefteå kommun, för vi har fått väldigt mycket frågor, det faktiskt inte har budgeterat för någon större ökning än vad de facto det blev. Och att de här extra statsbidragen som vi får, de gränserna mäts då från 1 november och där ökade vi ändå fler antal invånare än liksom vad vi då får statsbidrag för. Så där kommer det ändå inte bli någon skillnad för kommande år. Som jag tidigare nämnde så var Meet the Match en tidig insats som sattes in. Vi har nu skickat ut ett antal enkäter till olika arbetsgivare som var med på dem. Ungefär 1600 var anmälda till de här eventen. Men vi vet också att det var betydligt fler människor som besökte. För vi hade ju en öppen vi välkomnade ju alla som ville besöka de här Meet the Match. Och uppföljningen visar att den här insatsen ändå har haft en väldigt positiv inverkan. Ungefär 55 arbetsgivare har svarat på den här enkäten. Arbetsgivarna som deltog berättar bland annat att de har tagit emot ett stort antal ansökningar, ungefär uppemot 2000. Av de här 55 arbetsgivare är i dagsläget ungefär ett 10-tal som har anställt personer som ett resultat av Meet the Match. Totalt handlar det ändå om ungefär ett 50-tal anställningar. Men vi vet också att språket är en stor barriär, det vill säga att man pratar engelska istället för att prata det svenska språket. Och därför ser jag också som viktigt de här 2 språk- och introduktionsanställningsformerna som kommunen beslutar om strax innan årsskiftet. Det vill säga att man kan få läsa svenska samtidigt som man jobbar i första hand då i kommunen. Men det här ser vi också kommer att vara viktigt för näringslivet framöver. Och vi ser också att man från nationellt håll tittar just på den här nya Skellefteå-modellen kan man nog säga att vi faktiskt har skapat här. I just de språk- och introduktionsanställningarna så ser vi ett enormt intresse. Över 700 ansökningar. Ansökningstiden gick ut sista januari ungefär. Just nu så pågår det hela tiden ett intag av de här anställningarna. Målbilden är att ungefär i alla fall ett 50-tal att vi ska kunna anställa dem. Men vi ser också över andra finansieringsformer för att vi ska kunna ta emot fler. Sammanfattningsvis så är det också viktigt att understryka det som har varit mycket missuppfattningar, inte minst från nationellt håll. Det vill säga, vi har inte haft fly-in, fly-out i Skellefteå. Vi har de facto människor som har velat flytta hit, som har skrivit sig här och som hittills har genererat betydande skatteintäkter för oss. Och vi har ju också en yttersta målbild om att så många som möjligt ska kunna stanna kvar. Det är en otroligt hög kompetens på de som har kommit hit. Man vill leva och bo i Sverige på något vis. Och vi vet också att det är andra regioner som också har lyckats attrahera den här högkvalificerade arbetskraften. Vilket är otroligt positivt. För här behöver vi också tänka hela Sverige. Men med den korta inledningen så vill jag också lämna över till Ida som får dra lite mer statistik kring arbetsmarknaden. Ja. Så jag tänkte ju börja där såklart med arbetsmarknadsläget. Jag har ju varit här ett par tillfällen tidigare och försökt ge en bild över hur arbetsmarknaden både i Västerbotten och i Skellefteå specifikt ser ut. Och tittar vi på Västerbottens nivå så ser vi en höjning även från föregående månad. Vi är nu på Västerbottens nivå uppe på 4,6% arbetslöshet för januari månad. Men vi behöver sätta det i relation och då sätter vi det ju såklart i relationen med rikets siffror, vilket är 7,2. Så vi har ju fortfarande en väldigt låg nivå på arbetslösheten sett till riket. Går vi sen ner på Skellefteå-nivå så har även den höjts. Den är nu uppe på 4,9% arbetslöshet. Det är en högre arbetslöshet än vad det har varit i Skellefteå på väldigt, väldigt länge. Men som sagt, i förhållande till rikets siffror oerhört lågt. Jämför man också med hur det har sett ut från föregående månad, om vi sätter det jämfört december med januari, så är det en liten stigning på 0,1%. Men det är samma stigning som man har gjort på riket också. Det är den lågkonjunktur vi ser som har haft samma typ av effekt. Och då behöver vi ju sätta det i förhållande till vilket efterfrågan som finns på marknaden. Och om vi då tittar på de jobb som just nu ligger ute på Platsbanken, och där vet vi alla att det inte är alla jobb som syns på Platsbanken, så har vi i dagsläget ungefär 1700 tjänster ute i Skellefteå. Så det är klart, det finns en arbetslöshet, men det finns också en fortsatt efterfrågan. Om vi sen går vidare till varsel och varselstatistik, så under januari månad så finns inget varsel
som är tillräckligt stort registrerat i Västerbotten. Så vi kan inte heller se att vi har fortsatt situation med höga varselsiffror. Om vi sen går vidare till insatserna som görs utifrån det varsel som Northvolt la i höstas, så var det ju så att Arbetsförmedlingen fick ju i uppdrag att söka pengar från det som heter Europeiska globaliseringsfonden, vilket ju är en krisfond som kan aktiveras när särskilda händelser sker. Och de som innefattas av det är ju både de som har blivit drabbade av varslet från Northvolt, men också de som är drabbade och varslades direkt från underleverantörer. Kriteriet är att man ska vara registrerad på Arbetsförmedlingen. Det är också därför vi tidigare pratat om vikten av att faktiskt registrera sig som arbetssökande, och jag kan passa på att lyfta det återigen ifall det är någon som har missat den. I dagsläget, om vi tittar ut över riket, för det här gäller ju inte bara för Skellefteå, det gäller ju för alla orter som har drabbats av Northvolt. Det är ju både de som sitter i Stockholm och i Västerås och även då underleverantörer som kan vara spridda vart som helst i landet. Så är det ungefär 800 personer som i dagsläget tillhör målgruppen för den Europeiska globaliseringsfonden. Av dem befinner sig hälften i Västerbotten, som det ser ut. Och det som sker inom ramen för globaliseringsfonden, det är ju att insatser nu har kommit igång. Insatser som är helt individuellt baserade. De beror på vad du som individ behöver och behöver byggas på med eller behöver ha för förutsättningar för att komma vidare till en anställning. Det kan vara utbildning av olika slag. Här jobbar vi mycket med det reguljära utbildningsväsendet, exempelvis både vuxutbildningar och universitetsutbildningar. Men det kan också vara sånt som stöd i att starta eget om man nu är på väg att göra det. Eller en rad andra insatser som ryms inom globaliseringsfonden. Det vi däremot ser, det är ju att målgruppen för detta minskar stadigt. Och det har att göra med dels att vi har fortsatt en ganska stark arbetsmarknad så att många går ut i jobb. Det är ju också en stark målgrupp. Det är ju många som har väldigt mycket goda erfarenheter och kunskaper med sig och som behövs någon annanstans. Men vi ser ju också effekterna av att mångas arbetstillstånd är på väg att löpa ut. Eller har löpt ut. Och då handlar det som sagt nu om månadsskiftet, februari-mars, är väl bland de sista datumen där arbetstillstånd nu rullar ut. Så vi ser att det är en rätt stor påverkan på det. Så för att summera. Ja, vi har en ökad arbetslöshet både i Västerbotten och i Skellefteå. Däremot inte markant och den springer inte heller iväg jämfört med hur riket går. Vi har också fortsatta lediga jobb. Vi har en efterfrågan på arbetsmarknaden. Men det är svårt, framförallt för de som kommer från andra länder. Både på grund av att de inte haft tid eller möjlighet att hitta ett nytt jobb inom ramen för deras arbetstillstånd. Men också för att vi inte är vana att anställa människor som talar ett annat språk eller som pratar engelska kanske. Om man ska prata klartext. Så har vi en bit kvar att göra där för att också öppna upp marknaden för dem. Jag stannar där. Och om jag också ska göra en summering utifrån hösten också så vet vi alla att regeringen har gjort lite olika satsningar i det här. Otroligt glädjande förstås med Norrbotniabanan för det kommer att påverka också arbetsmarknaden för oss i Skellefteå. Det andra är ju att man har gett Business Sweden i uppdrag över att jobba med att attrahera etableringar och där var vi också som kommun inbjudna i det här stora eventet Join Sweden som var i veckan där man hade bjudit in hela världen för att se vilka fantastiska förutsättningar som vi har för att kunna få hit etableringar på olika sätt inom batteri eller inom andra olika typer av branscher. Mycket kopplat just till den gröna omställningen. Och det här ser vi att Skellefteå har fantastiskt fina förutsättningar och egentligen ännu mer väl rustade nu att ta emot stora etableringar än vad vi var faktiskt för 7 år sedan. För nu har vi liksom byggt upp all den här infrastrukturen. Jag har berättat om SCBs invånarstatistik där vi ser att procentuellt så ligger vi fortfarande som nummer 2 i Sverige över att ha ökat mest. Däremot ser vi ju till följd av det här varslet en minskande eller en utflyttning från Skellefteå men mycket till följd just av ökad utvandring och det som är kopplat till de här arbetstillstånden. Vi ser dock en avmattning av det här just nu och som Ida berättar så är ju ytterligare ett datum här februari-mars
där de här arbetstillstånden ser ut. Vi ser också att det är glädjande att regeringen utreder det här med om det finns vissa undantag kring det här med yrkesgrupper och lönekrav. Och vi ser också, precis som Ida har berättat, att det är fortfarande en utmaning för arbetsgivare, både offentliga arbetsgivare och privata arbetsgivare, att anställa dem som pratar ett annat språk. Där hoppas vi väldigt mycket på den modell som vi tar fram nu, som matchar språkintroduktion med att man samtidigt ska få jobba. Och hoppas att där ska vi kunna sätta en modell som även blir till nytta för privata näringslivet. För jag tror att det är så här kanske det kommer att se ut även framåt. Vi kommer att behöva attrahera människor från hela världen och då är språk jätteviktigt. Så med detta så tänker jag att vi avslutar den här presskonferensen och ger utrymme för eventuella frågor.